Är inte att hon Det är så här. Jag kan inte filma. Den. Ja. Det är ju den samma som den. Ja. Eller hur? Ja. Den kan inte. Eller? Men den där är en fart. Är det en ny fart? Inte så. Ja, det är det. Då är den här en fart. Ja. Och då ska den vara den. De här är inte fart på spåren här, ett spår i varandra här. Intuitationen är infart, samma som den kommer här. Här är det fortfarande fart på stationen. Eller hur? På ett spår så ligger det inom stationen. Och det här in till stationen. Och vad har du annars för namn här? Ja, det kan ju inte neka till, yes. Men vad är det för någon punkt snarare? Ja, in till stationen, ut från stationen. När du kommer till stationen så kommer du till stationsgränsen. När du vill lämna stationen så lämnar du stationen. Och då är du här med. Precis. Om vi skulle sätta lite hållplats på det här flyget, vad skulle du placera den? På linjen. Mm. Ja. Nej, där till linjen. Det ska vi ta med oss först. L. Hoppa L. Okej då. Va? Mm. Va? Hoppa L. Men det är jävla tackat. Tar du där kontakten och sätter du dem där på läppen där nere så ska jag dra igen. Så de blir helt där.